Observera, jag spelade faktiskt in ett intro till den här videon, men vad jag ser i det introt är jag faktiskt missnöjd med, för där nämner jag om schemat för kompisjakts vloggar som jag just nu har ändrat på. Just nu kör vi varannan vecka publicering av kompisjakts avsnitt, och i avsnittet sa jag något helt annat, men det vill jag inte säga här. Och med det sagt så har jag inget intro med en face reveal utan istället med en voice recording som ni ser just nu. Och förresten så kommer jag dra mig in på Västra Önnered just nu istället för Södra som jag sa i förra videon. Jag tyckte det var bättre att ta Västra för då är det mycket närmare där man var sist. Så därför bytte jag plats på den och Södra. Men nu behöver jag sluta babbla här, utan vi kan gärna sätta igång med kompisjakt direkt. Men precis som i det förra avsnittet så säger jag, följ pilarna på kartan för att se vart jag går. Men jag hittade en person här som jag inte känner. Hej hej. Han ska typ börja i fyran eller något. Ja. Jag vet inte riktigt vad han heter. Jag heter Oskar. Som jag. Ja. Väldigt snyggt namn faktiskt. Ja. Ja, han ska nog skata tror jag. Ja. Och ja. Men du får ha det så bra då. Ja, hej då. Jag ska hitta fler vänner. Ja. Här kommer videon nu. Vet ej. Där förut och nu har jag inte gått så långt, men jag hittade tre tjejer som ska börja i fyran faktiskt. Ja. Och de här vet jag inte heller. Ni får säga era namn här. Lise, Lilly, Meja. Okej. Okay. Vad ska du göra nu då? Hitta fler vänner. Till ett ställe här. Jag såg en i min klass. Måns, ja. Alltså. Och du ska väl hem, antar jag? Ja, jag ska hem. Ja, jag ska hitta fler kompisar. Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Det där var första gången jag räknade upp ett procent på en person. För jag räknar bara procent upp på 07. Jättelångt, men jag låtsas att jag hittade radioapan, min låtsaskompis här. Och det var typ där borta någonstans jag såg Måns. Och här är i så fall radioapan, låtsas jag. Och enligt mig så säger han nu att han också ska gå på en kompisjakt. Det brukar han göra, fast han brukar liksom inte vara så mycket där jag är. Ibland har jag typ träffat honom. Och nu säger han till mig att lycka till, så jag säger lycka till honom också. Och så får jag fortsätta att hitta vänner. Jag stod här och väntade tills någon annan kompis skulle komma. Och jag såg 2 06. Yes, tjena Oskar. Han heter Oskar med yes. C och han heter Walter. Ja. Med V. Med enkel V alltså. Ja. Vad gör du idag då? Jag är på kompisjakt. Som vanligt. Ja. Får man vara med på YouTube? Ja, det är klart ni får. Yes. Jag älskar YouTube. Det är bra det. Jag älskar också YouTube. Det är min bästa sociala medier. Ja. Så det är därför jag... Det är därför jag aldrig tar bort YouTube-videos som jag gillar. Jaså? Exakt. Men vad har du tänkt göra idag då? Ska du bada eller? Nej, jag badar inte. Men faktiskt, en sak jag brukar göra är att jag kan fylla min keps med vatten och sätta den på huvudet. Oh. Ja, det är ganska det är ett steg närmare badet i alla fall. Ja. Men jag badar aldrig utan vänner.
Men nu ska vi sticka och kanske bada. Okej. Hej då YouTube. Hej då. Lycka till grabbar. Honom har ni redan sett, men Elis är här igen. Hallå! Vid Högenskolan nu, inte vid Hallstenshagen. Och vart ska du? Jag ska ner till rondellen och möta några kompisar. Okej, dit ska jag nog också kanske. Ja. Nu har jag gått ut från det jag kallar för Önnered. Där borta var det jag någonstans såg Elis. Men nu är han här med någon kompis som jag inte känner, men han heter Edvin. Och någon som jag faktiskt känner. Sixten. Så förlåt för er ifall jag gick över gränsen mot Önnered, men det var bara på grund av Elis förslag mot att titta vänner. Om jag inte kände någon av hans vänner här så hade jag säkert inte gått hit. Nu hittade jag två till som jag inte känner. Vilka är ni? Axel. Vad sa du? Axel. Axel och Oliver. Jag har dig på Snap. Ha? Jag har dig på Snap. Oliver Weimers? Ja. Aha, okej. Okay. Han har faktiskt väldigt lik namn som jag, men så här stavas han. Du vill vi? Nej, men jag kommer skriva det i videon alltså. Jag gör det. Smart. Ja, men vart ska ni? Hem. Vi tänkte gå hem och äta lite.